titta på en film som Sunlight Pictures har gjort med giraffstöd och med egna krafter. Det ska bli spännande. Jag har tidigare sett fallet 1, första filmen, och nu ska vi se fallet 2, sökaren. Så jag har alldeles strax framme vid biografen här, så ska jag gå in på det. Man frågar lite hur det går. Det går bra. Det är fullbart när det är mycket vingar. Klockan 7 och nu blir det klart att släppa in fonden. Så det är fullbart där inne. Ja. Jag skulle sagt att ni har jobbat med att hålla på det här. 84 dagar har det gått klart på allting med inspelning. Så jag har det uppåt. Hej och varmt välkomna till våran premiärvisning på fallet 2 sökaren. När vi börjar med det här så skulle jag säga vad jag heter. Jag heter Johan Jensen, jag är regissör för den här filmen. Killarna här bakom mig är med i Sunlight Pictures, som är vårt filmkollektiv. Jag tänkte de kunde presentera sig. Ja, och då börjar vi med mig. Jag heter Hampus Boström. Jag är producent, kontaktperson och skådespelare för Sunlight Pictures. Jag heter Claes Olsson och jag är cinematograf, och det innebär att jag står bakom kameran och filmar. Carl Lindberg. Jag är grip så att jag riggar upp runt omkring. Jag är också manushandledare och chaufför. Vi börjar visa några filmer överhuvudtaget, så tänkte jag berätta att vi ska visa fallet 1 som vi gjorde för 1 år sedan. Och den var som startskottet för Sunlight Pictures, det vi håller på med. Ja, och sen så vill vi även avsluta med att tacka vårt liveband Legato som har spelat i foajén, så om ni kan ta upp lite till det. Nu mina damer och herrar, ni har alla kommit hit för fallet 2 sökaren, en film gjord av Sunlight Pictures. Ja, det är alltså slut nu, man. Tack för att ni kom hit. Jättesnällt. Det betyder väldigt mycket för oss. Tack så mycket.